Saltkällan. Jaha, är det här Saltkällan? Ja. Alltså jag har ju aldrig hunnit varit med här någonting. Vad är det egentligen? Du har aldrig varit där? Nej. Det är världens mysigaste. Här sitter Bertil i gitarr och så sjunger man den här folkvisor. Inte läsarsånger kanske. Ja, men kanske det är också så här skillingtryck. Och så sjunger man tillsammans, sjunger med allsång och han sjunger för oss. Det är jättemysigt. Och så serverar de våfflor här inne. Våfflor? Ja. Oh, vad hungrig jag blir! Och frusen! Kan du inte gå och fika? Okej. Okay.